sjuka i Sverige. Var de äger, vad de har. Gud, jag kan ju få reda på vad du köper bil, vad du har för inkomst, allting, var du bor, allting. Och då kan de ju se direkt. Det är ju också... Det är rätt läskigt faktiskt. Inte alls. Särskilt om du har mycket dyra grejer hemma.